Som du säkert känner till så har Europaparlamentet efter en hel del bråk och felröstningar beslutat att godkänna EUs nya upphovsrättsdirektiv. Ett direktiv som dels innehåller artikel 11, den så kallade länkskatten och ännu värre artikel 13 som kommer att leda till att allt som laddas upp till internets olika plattformar kommer att filtreras, kontrolleras och i förekommande fall censureras. Men, än är slaget inte förlorat. Direktivet det måste bekräftas en sista gång av EUs ministerråd. Och där, kanske kanske, så går det att få till en blockerande minoritet för att stoppa artikel 11 och 13. På torsdag denna vecka kommer frågan upp i riksdagens näringsutskott och på fredag i riksdagens EU-nämnd. Då kan riksdagen kräva att regeringen säger nej till upphovsrättsdirektivet. Och om det blir ett nej i riksdagen då ökar möjligheten för att få till en blockerande minoritet i EUs ministerråd. Det här kräver antingen minst 13 medlemsstater eller minst 4 medlemsstater som representerar minst 35 procent av EUs befolkning. Och eftersom länder som Tyskland och Polen är vacklande så är det faktiskt inte otänkbart att det faktiskt fortfarande går att stoppa artikel 11 och 13. Men det kräver i så fall att du hjälper till med att påverka riksdagens ledamöter inför veckans möten i näringsutskottet och EU-nämnden. Följ länken du ser på skärmen för att se hur du kan vara med och påverka.